Svenskarna drog på sig nästan 1 miljard kronor i parkeringsböter under förra året. I Göteborg och Malmö ökade antalet lappade bilar. I Stockholm utfärdades dock färre böter, troligen för att fler skaffat kommunens parkeringsapp, det skriver Metro. Totalt utfärdades nästan 1,5 miljoner parkeringsböter och statistiken visar också att Malmöborna är sämst på att göra rätt för sig. Mer än var fjärde p-bot i staden betalades aldrig.